gärna det. Därefter känd Saga David. Kom igen. Ja, bra. Duktig. Tillbaka. Tillbaka. Och så galoppera flytter. En, två, tre. Bra. Duktig du är. Ja, det här kan ju du. Bra. Ho ho. Ho ho, lugn. Upp. Bra. Duktig du är. Sjua. Fot. Bra. Duktig du är. Modig kille. Kom igen. Duktig. Duktig. Galopp. Oh. Du är en sån ponny. Kom igen. Bra. Förlåt ponnyn. Duktig kille! Kom igen! Ho ho! Nej! Kan det vara burkis? Okej. Fan. Det är okej killen. Ho ho. Bra! Nej.